författare, debattör, bloggare som i åratal. Du skrev om prepping innan det blev coolt, eller hur? Eller hur? Ni hör mig. Ja. Jo, nej, men det är väl någonting jag har skrivit rätt mycket kring överhuvudtaget riskhantering och sånt. Och då gäller det ju även samhälleliga krisrisker att hantera, så att säga. Så om vi börjar då från början, varifrån kom ditt intresse för framförallt individuell krisberedskap? Individuell krisberedskap mot samhällskriser. När jag pratar om prepping så är det ju inte att man får punktering på bilen, för det är ett individuellt problem. Det är inget som berör andra människor. Men jag har analyserat det där lite grann, och det går nog tillbaka till kalla kriget i någon form. Väldigt många slumpaktiga händelser som gör att det har följt med från den tiden. Så jag har väl bara inte vuxit upp, antar jag. För om man går tillbaka 5-6 år så var prepping någonting som framförallt avhandlades i en slags subkulturell miljö, ett nätverk av bloggar och så vidare. Men på senare år så har ämnet dykt upp även i traditionella medier och blivit någonting som har diskuterats allmänt i samhällsdebatten. Vad tror du den här förändringen beror på? Det finns en ganska tydlig historik. Först så var det egentligen, i modern tid nu då, så var det, först inträffade den eviga freden 2004. När vi la ner allt civilt och ekonomiskt försvar. Men sen 2008-2009 så blev det ju finanskrisen. Vilket fick då, drog upp det hela lite grann i USA. Hipsterrörelsen var ju så att säga en reaktion på det och hur man skulle hantera ekonomisk kris ursprungligen. Där liksom gamla begagnade kläder och sånt var en ekonomisk fråga. Men sen så blev det ju coolt istället och dyrt. Och även att fixa sin egen mat och såna här saker. Sen i Sverige så låg det ju och puttrade, och man tog sig inte riktigt på allvar, men ett andra steg där i utvecklingen var ju den så kallade ryska påsken 2013, när Ryssland hade kärnvapenanfall mot Sverige. Och det fick ju lite reaktioner. Sen så kom jag ut med Stjärnklart 2014, som många har sagt var den dyraste bok de någonsin har köpt, för sen gick de och köpte spritkök och vattendunkar och sovsäck och tält och konservburkar och sånt. Jag skulle ha haft det. Det är ditt fel alltså? Ja, jag vet inte riktigt, det är mitt fel. Men samtidigt då så fick vi ju även Krimkrisen och Rysslands invasion av sydöstra Ukraina, som gjorde att där så gick det inte längre att förneka att vi hade ett nytt säkerhetspolitiskt läge. Det är inte ens våra politiker kunde låtsas som ingenting längre egentligen. Tyvärr var det valår det året, vilket gjorde att det inte hände någonting direkt. Då, för man vinner inte val på försvar i Sverige i alla fall. Och sen så har det egentligen bara rullat på. Och stora, att det har blivit mainstream och accepterat är ju att förra året så kom MSB ut med sin lilla skrift om krisen eller kriget kommer, som ju inte innehåller någon egentlig information annat än om att man behöver och man har eget ansvar för sin personliga krishantering i hushållet, så att säga. Ja, här är en intressant fråga, för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap slår ju fast att man ska ha mat och vatten och föremål för att klara sig värd i 3 dygn som är det aktuella, eller hur långt? Nej, de säger där är 3 dygn är någon sorts klintbergare som Civilförsvarsförbundet kör igång den här 72-timmars kampanjen bara för att det låter bra. Men det är egentligen fullständigt nonsens, som baserar sig på Kanadas krismyndighetsrekommendationer om hur många dagar man ska klara sig i ett kärnvapenskyddsrum i händelse av kärnvapenanfall. Men MSB säger ingenting om 72 timmar egentligen, men de uppskattar ju att det är bättre än inget. Försvarsberedningen pratar ju om 2 veckor exempelvis. Om man följer myndigheternas rekommendationer då, har vatten och värmeljus och så vidare hemma för 2 veckor, är man en prepper då? Eller krävs det mer för att kvalificera sig som detta? Ja, nej, då ska man väl egentligen bara vara vanligt svenskt hushåll. Det är liksom det som är ålagda oss att klara i någon form. Det är inte så att samhället kommer hjälpa efter det. Men en kris är ju alltså när samhället går från lokalt, regionalt eller nationellt eller globalt för den. Går ifrån ett normalläge till ett annat. Förändringen däremellan kallas för kris. Och då förväntar man sig att inom 2 veckor så kommer krishanteringen vara så mycket igång att man har anpassat sig till det nya läget. Så då kanske saker och ting börjar fungera lite bättre igen, eller på det nya sättet så att säga.
om man är en prepper däremot så är det väl så att man mer har det här som en livsstil och hobby i olika former. Och det är väl ungefär som att säga att jämföra någon som åker skidor på semestern är ju inte en skidåkare kanske på det viset. Men däremot någon som då åker skidor så fort de har möjlighet är kanske mer det. Eller dåligt exempel kanske. Men ja. Om vi ska ägna oss åt lite begreppsdefinitioner, vad är skillnaden på en prepper och en survivalist, en överlevare? Ja, survivalism hette det ju förr, och det är väldigt mycket identifierat med den här amerikanska gamla kalla kriget. Survivalisterna, de här som skaffade massa vapen och grävde ner sig någonstans med massa konserver och väntade på valfritt, om det var kommunisterna eller liberalerna eller vad det nu var de var rädda för, och världssammanbrottet. Svensk prepping har ju blivit ett mjukare begrepp som är betydligt bredare och inte lika stigmatiserat, tror jag. Det har ju också kommit en del kritik i medierna mot preppingrörelsen, om man kan kalla det för en rörelse. Bland annat har ju Dagens Nyheters ledarsida skrivit om det här, att det ska vara osolidariskt att då förbereda sig själv på en samhällskris. Ja, det är ju fullständigt skitprat förstås. Därför att genom att förbereda sig för att kunna hantera den här krisen så blir man inte för samhället till last. Så de resurser som samhället har kan fokuseras på de som faktiskt behöver hjälp och inte kan klara av det själva, sjuka, gamla, unga och så vidare. Det är ju fortfarande så, ansvarsprincipen säger ju att i händelse av kris så är den som har ansvarig för någonting till vardags är ansvarig för det även i kris. Så att det är ju äldreboendena är ansvariga för värme, vatten, matförsörjning och så vidare till sina klienter i händelse av kris. För det är det de fixar till vardag. Men som vanligt hushåll så är du ansvarig i en sån kris. Och så det är inte osolidariskt. Det handlar ju snarare om att ge samhället en större möjlighet att fokusera på det som behövs. Och sen så i övrigt så är det ju, all erfarenhet av kriser visar att folk hjälper varandra. Det finns alltid psykopater, kriminella och empatistörda personer som kommer utnyttja en ny situation. Men vanliga människor fortsätter vara vanliga människor. Det är ganska hjälpsamma, trevliga och empatiska personer. Man kommer hjälpa sina grannar även om man är en prepper. Men varifrån kommer då den här kritiken? För som du beskriver preppingen så låter det ju som någonting väldigt samhällsnyttigt och oproblematiskt. Men det är någonting med det här fenomenet som provocerar människor. Ja, men absolut. Jag tror en del av det kommer ju ur populärkulturen, och där kan jag vara delaktig i det. Där folk tycker att, ja men du vet, alla det blir Mad Max och alla går och skjuter på varandra och sånt där. Men det är ju det, när man ska göra någonting som populärkulturellt spännande så behövs det lite dramatik. Att ha folk som hjälper varandra och har lite mysigt sådär, det är inte så jävla dramatiskt. Det blir ingen så kul berättelse direkt då. Och sen så finns det ju alltid förnekelsereaktionen. Om man, det är ett faktum att även myndigheterna understryker att hushållen behöver se över sin samhälleliga krisberedskap. Visar ju att det finns anledningar till att det behövs, alltså det säkerhetspolitiska läget, klimatförändringar och annat, och eftersatt svensk infrastruktur. Och vill man inte höra det så kanske man då skjuter en form av budbärare i det sammanhanget. Ja, ett återkommande inslag i den här kritiken är att preppers då inte skulle vilja ägna sig åt samarbete, utan att det är människor som ska dra till skogs och gömma sig så fort det hettar till. Ja, det finns säkert individer som är sådana, men jag har inte mött sådana bland preppers. Alltså det finns preppers idag är väl som folk, alltså det är en bredare och bredare fördelning. I början så var det väldigt mycket, svenska prepperrörelsen hade sitt ursprung i den praktiska alternativrörelsen som heter, alltså de som gröna vågen, ja. Alltså den nya gröna vågen, ja. Alltså folk som odlar själva och sånt. Och det är fortfarande väldigt mycket så att svensk prepping handlar om att kanske odla lite grönsaker normalt, så att man även kan fortsätta göra det i händelse av kris. För det är lite sent att lära sig göra en sån sak om det blir problematiskt. Sen finns det alltid individer som har andra idéer, och man märker också att folk som är nya inom prepping har ofta de här missuppfattningarna. Men när man tänker igenom lite grann vidare så inser man att det liksom, samhället stoppar inte upp. Alla kommer fortsätta göra sitt bästa för att fixa saker och hjälpa varandra
inom sina yrken eller inom privat så att säga. Det är inte så stor skillnad. Är det dyrt att vara prepper? Det är en materialsport. Det kan vara det, men alltså om du som hushåll ska exempelvis klara dig en vecka med mat och vatten och sånt och även då kunna värma din bostad med en fotogenkamin, det kan du komma undan på under 2000 kronor. Och då inkluderar det mat och sånt som du roterar och kommer att använda äta då och då så att säga. Så att, och det är inte mycket mer än så som behövs för att nå en rimlig krisberedskap för ett hushåll. Och man får plats med det under en säng eller någonting. Det är liksom inga stora grejer. Sen är det naturligtvis så att en del hushåll har inte de ekonomiska musklerna för att skaffa de grejerna. Sen finns det ju andra änden av skalan, preppers då, som ibland kan ha vissa attribut som de har på sig och sånt. Som kan betala hur mycket som helst för en ännu bättre ficklampa till exempel. Men det är ju ingen skillnad mot den som köper en fin klocka eller den som köper en ny häst eller ett fint halsband till hunden eller någonting. Alltså det är en hobby. Finns det en politisk dimension i det här? Vem som är för eller emot prepping? Ja, det finns politiska dimensioner. Den nya gröna vågen, alternativrörelsen, är ju lite vänstermiljö men är i grund och botten ganska liberal, frihetligt. Det handlar om att klara sig själv, att inte ligga samhället till last, inte behöva komma med mössan i hand och kräva hjälp från samhället. Och samtidigt så är det också så att svensk krisberedskap är kanske den första eller största tydligaste punkten där vi har kastat av oss, om vi ska använda Timbro-språk här, det socialistiska oket. Och ansvaret ligger på privatpersonerna och företag och andra organisationer i samhället. Och istället för ett stort centralt förråd där vi har massa mat liggande som vi hade förr i tiden, så finns all den svenska maten ute på tusentals aktörer inom landet. Varenda bonde har ju hela sin skörd liggande i silon eller vinterfodret till kor som ger mjölk och kött skördat, och det finns överallt i landet. Och det finns ingen ICA-handlare som om krisen kommer säga nej, nu skiter jag det här, nu går jag i konkurs, utan de kommer göra allt de kan för att kunna upprätthålla verksamheten. ICAs stora centrallager i exempelvis Västerås och även nere i Skåne, men i Västerås hade de ett strömavbrott också. De har massiv med reservkraft, för om går strömmen så är det produkter för kanske en halv miljard som går förlorade om de inte kan hållas kylda. Så för dem är det ett strikt ekonomiskt intresse att vara förberedda på en sån sak. Vi måste snart börja avrunda det här samtalet, men om du helt kort kan lista så här, vad är de viktigaste sakerna, vilka är de viktigaste kriserna att förbereda sig för? Alltså den vanliga krisen är ju störningar av samhällets blodomlopp, alltså infrastrukturen, att det är strömavbrott, telekommunikationsavbrott, tåg. Det är ganska få i Sverige som åker tåg idag utan att ha viss höjd för att kanske inte kommer fram när det är tänkt och så. Det är det vanliga, och det är vi ganska duktiga på hur man ska hantera. Det nya stora är ju däremot att, vi pratar ju själv, att strömmen kan sluta funka. Det förstår alla och lite instinktivt hur man ska hantera. Men det stora är ju numera något som är viktigare, nämligen vattnet. Svensk infrastruktur för vatten är enormt eftersatt och underdimensionerad numera också. Och vi tänker att strömmen kan gå, men vi tänker inte på att vattnet kan sluta komma ur kranen eller inte vara drickbart längre. Så vattenberedskap är väldigt viktigt. Och avslutningsvis då, om det står människor här som börjar bli oroliga och tänker att de är inte alls förberedda på att det ska komma en kris, vad vill du ge 3 konkreta tips då till någon som ska börja preppa? Ja, 1. Köp min och Lena Wilderängs nya bok förstås, Är du förberedd? Som ger lite inspiration och sånt. Den finns kanske borta i SF-bokhandelns monter. Men den var slut sist vi kollade. 2. Alltså kunskap, det spelar ingen roll vad man gör om man inte har kunskaperna hur man ska använda det hela. Så att, men jag upprepar det jag sa förut, att vatten, skaffa någon vattendunk och ha hemma stående mörkt någonstans och byta ut den ibland. Kommer vara värt väldigt mycket om vattnet slutar funka. Och det är inte slöseri heller, för du kan alltid vattna blommorna med och fylla på nytt vatten i dunken. Och det tredje är, det kanske är allra viktigaste, all krishantering bygger på informationsflöde, det jag brukar kalla för nervsystemet. Det kommer in information om vad som har hänt och det skickas ut information om vad som har hänt och vad man ska göra.
Så man måste ha sätt att få information. Internet är inte alls säkert att det kommer fungera, så man behöver ha någon form av batteridriven radio eller vevradio eller något som man kan lyssna på P4 åtminstone. Och du behöver också ha ner information som vi idag bara har i våra telefoner. När lärde ni er senaste telefonnummer exempelvis? All den informationen har vi i mobilerna idag. Och det senaste numret jag lärde mig var min mammas nummer 2003 när hon flyttade till ett hus när hon blev pensionär. Sen dess har inte jag lärt mig telefonnummer. Jag kan inte ens min frus telefonnummer. Så jag måste ha det på papper om inte jag har det i mobilen. Så att var du ska få information. Och gör ingenting utan information. Skaffa information innan du tar beslut vad du ska göra. Tack så hemskt mycket för de konkreta tipsen, Lars Wildereng. Och då ska jag bara ge tipset också. Läs artiklarna i Smedjan på det här temat, krisberedskap.